maxireba på Knyttes Nilius. BB nummer 17, Sara Andersson, att hålla sig beredd. Här är Emma. Ja, den där är där är Emma, varsågod och rid. Ekipaget tävlar för Ryttarföreningen. Nu börjar han titta. Nu. Ja. Ja. Vänta, vi ska se. Jag ska titta på Emma. Emma rider nu. Där är Emma som rider. Ser du inte henne här? Den där hästen här. Här som kommer nu. Titta alla där. Där är hon. Och där. Där är Emma här. Mm. Nu är omhoppningen. Nu ska det gå fort här. Bra. Och så gasa. Vänta. Nu. Oj, det är för snett. Nej, bra. 29,9. Välkommen nummer 17, Sara Andersson på Legoland.